Dante Williams, ja, kommer att bära tröjnummer nummer 10. Debuterar alltså här ikväll, har bland annat meriter från Williams i sin första bollkontakt här för Uppsala. Ska han attackera mot korgen här mot Kjellbom och lägger i 2 poäng direkt. Williams då? Ja, poäng och Uppsala, Williams kommer förbi och blir fast. Dante Williams som sätter det där tufft. Califax till Dante Williams. Dante Williams spelat väldigt bra tycker jag hittills. Det där skottet är ju svårt att ha sett. Under tidigare delen av säsongen. Under en axelskada. Dante Williams får 2, men han sätter den. Dante Williams. Så svarar han. Williams tar stepback mot Dansland som sänker den. Williams försöker nämna shotta. Han kan hantera den bollen i alla fall. Det är 7 sekunder kvar på skottklockan nu. Ja, den där är... Ja, den får han i. Williams då? Ja. Till Williams. Onen Lindell. Och Williams! Tre poäng från Dante Williams. Dante Williams. Mm.
Williams som står för en fin step back. Vi spelar från Dolphins. Ledningen uppe i 64-43. Williams tvåa. Dante Williams lång trea. Ska de följas åt hela vägen, Williams. Han gör det bra här, Dante Williams. Katenda in igen som gjorde det bra i första perioden. Fin screen ifrån honom och trean sitter och det är upp. Ivanovic hamnar i bekymmer och så tre poängsförsök nu sådant och Dante Williams. Vätterbygden börjar dra ifrån, men så skäl Nordström bollen och då kan Desmond Hubert. Svaras med en trea. Bär upp boll här för Uppsala. Dante Williams med en trea.